Hej på er! Gustav är på Surfers och framför mig har jag Aquaton Flame 12-6. Här finns ju en serie om två brädor, så en 11-6 och en 12-6. Och det här är den längsta i serien. 12-6 är ju en väldigt bra bräda för lite längre turer, för någon som väger lite mer. Det fina med lite längre bräda är att den glider lite rakare i vattnet, så att den inte vill gå från kant till kant, zigzacka som en lite kortare bräda, utan du kan paddla fler tag på ena sidan och sen byter du. Så att väldigt bra egenskap på just den här brädan. Det här är en uppblåsbar sup. Pumpas upp till 15 PSI. Det sitter double skin lager på både ovan- och undersidan. Och double skin är ju dubbla gummilager egentligen. Och det gör att brädan blir styvare och håller mer egentligen. Så att väger man lite mer, det här är en lite längre bräda, så är det väldigt värdefullt att ha double layer just för att den inte ska svikta. För börjar den svikta så kommer den börja bromsa och gå långsammare. Utan den här är styv, så den går snabbt i vattnet. Brädans nos är lite spetsigare och det är ju till för att är det lite småvågor ute så klyver nosen lite mer genom vågorna istället för att gå upp och ner sig. Utan den klyver genom vågorna. Och det gör att den går rakare och att den går snabbare framförallt. Så att det här är kanske en bräda man använder för lite längre turer. Man kanske sitter två på den framförallt. Mycket volym, mycket bärighet. Men som sagt, precis som alla andra Aquaton-brädor så har den dropstitch-material. Så det sitter nylonsträngar genom hela brädan. Som det gör på alla lite finare brädor också. Och det gör just för att den inte ska vrida sig.